Hallå allesammans, Bingis här och välkomna tillbaka ska ni vara till ännu en video. Jag är hjärtligt välkommen helt enkelt. Och idag kör vi lite mer multiplayer-avsnitt, ja, vilket kommer bli sjukt grymt. Vi börjar med ett litet trafikstopp där någon har begärt assistans. Och sen senare så händer det något mer, vi får se vad det är helt enkelt. Så glöm inte att ge den här videon en fet stor like, glöm inte att kommentera och hoppas att du tyckte om den här videon. Ja, 31-09-31-10. Skulle jag kunna få en till patrull här? För det verkar vara lite miskoman. Nej, det är en stark doft av cannabis till att börja med. Och sen så agerar han lite konstigt. Det är det uppfattat. 31-37. Ja, det är för 31-37. Rulla på det. Och vi har fått in en larm om en... Gud, vilka ljusa lampor det var. Vi har fått larm om trafikstopp. Och det var en grabb här som var tydligen lite mysko. Så vi ska se om vi kan få en enhet. Eller vi blev då assisterade enheter. Så det skulle vara lite trafikstopp bara. De ska vara här runt hörnet, har jag för mig. Här framme kanske? Ja, där ser jag i alla fall en Volvo. Kan mycket väl vara den. Ja, här är den. Här är det. Ska stänga ner den också. Nej, så den är på plats. Oj, vi kanske ska stänga av blinkersen också. Som ni ser så är det här en Touareg. Väldigt snygg, jag har aldrig sett den här förut. Jag fick köra den idag. Den var väldigt snygg. Helt klart, jättesnygg var den. Vi ska se, det regnar väldigt mycket och det verkar som en assisterande menheten där håller på att göra någonting. Vi ska se om vi kan komma upp här. Vilket regn det var alltså. Vilket regn. Det kan vara så här Volvo-lagger också. Som det ser ut. Nej, du, jag måste sänka det här. Det var jävligt högt. Liksom, det enda jag hör är i regnet. Jag hör inte ens mina egna tankar, om man säger så. Nej. Right. Ja, vi kan ju väl säga att vi känner i alla fall en viss lukt av cannabis här. Hallå. Hur går det till? Ja, det är än så länge så ser det bra ut med körkort och bilen och så, fast man känner en stark doft av cannabis och han är väldigt avslappnad och hans ögon ser inte ut att hänga med riktigt. Nej, okej. Det verkar som att han är påverkad. Men jag känner det härifrån också. Ja, och han har väldigt hög musik. Ja, verkligen. Maten också. Så han verkar inte vara samarbetsvillig bara, så du är beredd på det. Ja, självklart. Ja, men jag sitter där bakom också, får vi se. Ja, du skulle kunna få hämta ett utandningsmunstycke så jag kan ta utandningsprov på honom. Ja, det är. Ja, men det såg ju bra ut det där. Kom din kollega med mat till mig så jag kan äta innan jag åker till tandläkaren? Ja, han ska i alla fall hämta ett litet munstycke så du ska få blåsa. Jag fryser, hungrig. Hjärta slår hårt. Ja, vi känner att det är en lite konstig doft här. Är det någonting du har i bilen som du vill dela med dig av? Nej, brorsan, det är lugnt. Ja, men du får tillbaka ditt körkort här i alla fall. Det ser bra ut. Bilen vi stänger ser bra ut. Inga konstigheter på den. Baksidan här. Tack så mycket. Förutom så det inte regnar in helt enkelt. Men det har jag redan nämnt. Lugnt, konstaplen. Inga problem. Ja, du ska i alla fall försöka utandningsprov här. Ja, inte jättet. Här, varsågod. Ja, tackar dig. Då ska du få blåsa här tills jag säger stopp. Kan du börja här nu? Hur står det till? Hallå? Han verkar att det mår så bra. Du ska, tar du kalla på en ambulans? Illa kvickt. Ja, ah, är det. Channel switch. 3137, 3010. Jag kom.
Det verkar som vi har en påverkad man här. Vi behöver... och han är nu medelslös. Vi behöver ambulans här på plats. Snabbt. Okej. Vad reser ni befinner på? Förlåt, vi befinner oss på Havik Avenue. Ja, men det är uppfattat. Jag larmar en ambulans på. Ja, tack så mycket. Channel switched. Ja, han verkar ha en ganska svag puls. Jag vet inte om det bästa är att ta ut han eller om vi ska ha kvar han och försöka... Kan du ta ner ryggstället så han kanske ligger ner? Jag vet inte, det kanske inte ja, är så bra. Jag vet inte. Det funkar ju. Och sen ska man kan göra dem hjärtmassage eller något liknande. Ja. Och han nämnde också att han var väldigt kall, så det kan ju vara så också att han... har du någon filter? Ja, jag har faktiskt i bakluckan. Jag går hem till. Ja, spring och hämta den så försöker jag lägga han ner. Och säkert ett filter också. Vi ser, vi tar det här. Där och så tar vi den där också. Stänger vi luckan också. Så. Stäng den. Så, jag tar med mig två filter här. Ja, lägg dem runt här. Man kunde fälla ner sättet ganska bra. Så lägg dem på alltså underkropp där. Ja, jag gör det. Kan vi försöka göra, jag vet inte om HL är det bästa i och med att han fortfarande har puls eller om... jag tror det är bäst, han har ju fortfarande puls. Ja, exakt. Se här. Vi ser, jag går och stänger dörren här på andra sidan så det inte kommer in mer kyla. Vad heter han? Ska vi se, David tror jag det var. David, är du med mig? Daniel var det, så ja. Så Daniel, ja David så. Daniel, hallå? Daniel? Ja. Mår du bra? Ja, han vi får smått respons här. Inte direkt någon muntlig respons, men han andas i alla fall, känner jag. Ja. Ja, men det är bra. Jag vill ta kontakt med ambulansen och kolla hur långt bort han är. Ja, vi ser. User left your channel. Ta vi av säkerhetsbältet också. User joined your channel. Har vi någon ambulans skickad? Det ser inte ut som att det är någon på väg. Ja, jag rapporterade inte befälet, han sa att det skulle komma en hylla kvickt. Okej, men ja, han är kanske på väg. Nej, jag fick bara inget svar, jag tänkte om de inte hade fått någonting. Jag testar och anropar om en stund. Ja, jag ställer ut bilen här och stänger av hela fältet så slipper vi bli skadade. Vi kanske ska se till att stänga dörren här så inte... Ja, men den verkar inte vilja stänga så jag försökte stänga den men den gick bara upp igen. Daniel, om du hör mig, då ska vi se, då... ja. Polis, eller ambulansen är strax här. Vi ser. Helt med svenskhet. Ja, påbörjar du konstgjord... andning där och lite HLR eller? Det känns som vi måste ta ut den i så fall. Ja, man får gå ner det sättet ganska långt men inte helt och utomhus är det väldigt blött så börjar bli lite brådis här alltså. Ambulansen är på väg. Ja, jag springer hämta hjärtstartaren här. Ja, skynda på.
Ska vi se här, om jag provar. Eller provar det. Så man kan vika hit ambulansen. Nej, han svarar inte på hjärtstart. Ja, vi har precis mannen här då, fått hjärtstopp. Kom igen. Han svarar inte på hjärtstart eller någonting. Okej. Det är inte giftigt att det kan vara eventuellt provpåverkning. Ja, exakt. Ja. Man fick en väldigt stor lukt av Mariana när man kom närmare. Eller vad jag tror är Mariana eller åtminstone. Sen så när han skulle ta ett utandningsprov så bara kollapsade han. Vad heter han? Daniel. Daniel, hör du mig? Daniel. Har vi någon puls? Har vi någon puls överhuvudtaget på honom? Nej, nej, han har ingen puls. Han hade svag puls förut, men sen så fick han ett hjärtstopp och testade med defibrillator, men inget svar på det. Okej, okay. Måste få utan snarast. Han ligger ner så säkert, vi tog ner ryggstödet där och tar säkerhetsbältet. Vi vill inte riskera att ta ut honom för han känner att han var kall också. Vi får dela uppgifter, jag springer till ambulansen. Saker ni får ta ut honom. Ja. Ja. Ja, jag kommer från andra sidan här så hjälper ja. Jag. Ja, ja. Då tar vi ut honom. Ska vi se här. Ja, jag är med, jag tar runt han. Ett, kör. Vi ser. Hjälp han där. Ja. Ja, kommer. Eller så tar vi in han. Kör 1, 2 och 3. Okej, okay, någon måste hoppa in i en minut alltså. Och se, sätt han i på den här. Är fast? Ja, jag tror det. Allt rätt, bra. Okej. Samt Los Santos Medical Center är meddelade. Kommer få dit. Ja. Ja, lycka till. Ja, han kommer finnas där ifall du pratar med honom. Ja, tack. Fixar du en bergare då så kan jag höra mig ungefär. Ja, jag fixar det. Vi får väl se till att åka hit imorgon eller något. Se till att prata med honom. Ja, exakt. Då kommer ju antagligen göra drogtester på sjukhuset där så. Ja, exakt. Vi hoppas han blir bättre också i och med att han hade ingen puls nu. Ja, ah, jo, det också. Vi får se här. Nej, right, men jag ser till att ringa bergare. Så fixar vi det. Yep. Ah, okej. Okay. Hört med bergen här i veckan som inte han kommer komma på 30-40 minuter. Så jag kör upp bilen här. Den är fortfarande körbar. Så. Okay. På trottoaren här. Ja, jag tar kontakt. Ja, gör det. User left your channel. Tyvärr så missade jag, men vi fick precis ett larm om en brand. Och det ska till vara personer inblandat. Räddningstjänst har blivit inkallade. Oj, nu kör jag lite dumt här. Räddningstjänst har blivit inkallade. Och men inte mer än så. Vi kan gå ner i talgrupp. Arbetsgrupp 1 sen när vi är på plats. Vi ser här. Det verkar vara fler enheter på plats. Vi ser vårt största arbete var väl att skulle blockera vägen här. Så vi får väl ta och göra det. Det är det vi framförallt ska göra. Jag ser FN2 på plats. Tror du? Ja, jag börjar spärra av här. Ja, vi har man över på taket som häller i bensin. Ja, ta hand om han. Nu tar jag spärra av här då. Jag vet inte, fan jag visste att det var slutet. 30, 96, 30, 10. Jag kom.
Vi har en man uppe på taket då som står och häller ut bensin. Vad sa du? Du hade en man uppe på taket på adressen? Ja, ja, han försöker åka iväg med en bil här. Han kommer i en blå Saab 9-3. Jag följer efter här. Ja, försök slå stopp på den bilen. User joined your channel. Jag tror att 6 hänger på efterföljande. 3137 är på plats och jag blockerar av norra delen av vägen. Se om den enhet som är på plats kvar här kan blockera av södra delen. Så inte får några bilar på den här vägen. Kolla, lastbilen springer. Nej, okej, ni visste det. Så det är otroligt ut. Nej, 31, 37, 31, 10. Jag kom. Vad är våra order tills vidare? Vad sa du? Våra order tills vidare. Ja, ordern är till att hålla den här gatan avstängd. Eller om vi till och med kan göra så att om 3152 tar sin bil och stänger av där nere där du befinner så att du kan dra på det här efterföljande stället 3137, så att jag och 3152 stänger av vägen för att hjälpa de andra med biljakten. Ja, okay. Ja, men det är uppfattat. Packa ihop här borta. Det är uppfattat. Och som sagt, 31-37, arbetsgrupp 2 och sen har vi anslått på den. Ja, det är fallet. User left. Ja, vi kastar oss bakom fordonet. Halloj. Nej. Hur kommer det att du kommer sätta fly från polisen? För att jag vill inte prata med er, jag kommer inte säga ett ord innan jag har min advokat. Det är så alltså. Du vet att det blir mycket enklare när du samarbetar med oss, kan jag säga. 3137 på plats. Annars så kommer du behöva slå för mer in till stationen och vänta på din advokat där och... Jag bara... Ja, ta mig till stationen så väntar på rapportera min advokat där. Där numret här. Ja, okej. Okay, ja. 3136 rullar in mot stationen med mannen då. Han vägrar prata och vill ha advokat. User joined your channel. Ja, det är fett. Abbefär är upptagen, så vänta lite. Ja, vad var det som hände egentligen? Jag har inte varit i tjänst så länge så. Nej, det är... ja, han är misstänkt för mordbrand, antar jag att det kommer bli med. För han hade hällt bensin på ett ställe där det hade börjat brinna. Så jag kan svinga den vägen. Vi såg han stå och hälla bensin och sen så försökte han fly i detta fordonet. Hallå, hallå. Ja, hallå. Okej, det är fattat. Så det blir ju misstänkt mordbrand antagligen. Ja, det låter hemskt. Det var ingen byggnad så i där. Nej, det var ju bara han som hällde bensin på taket där. Ja, exakt. Brandmännen kom ut efter det här stycket där så. Ja. Eller Seb hade stycket så. Har du kollat igenom bilen eller? Nej, jag har inte rört någonting. Ska vi... Jag skulle vänta på buffer. Ja, jag går och hämtar. Rapportera innan. Men han ska glömde dem i min bil med korsar. Wow, vilka stora däck. Wow, så kolla på däcken. Kanske bara det däcket, jag vet inte. Ja, nej. Faktiskt om det är flesta däcken. Ja, jag tänkte, vi har bilen här som han rymde i. Ja. Vi tänkte söka igenom den, det går bra va? Absolut, absolut. Som sagt, misstankarna är ju att det kan vara han som har tagit och startat branden här, för att det verkar som att det är anlagt. Ja, jo, exakt. Han, i och med att han hällde bensin framför ögonen på oss, så ja, mycket mer möjligt. Ja, ja, nej, men gör ni så. Ja, vi söker igenom här. 36-10. Ja, kom. Mannen vägrar tala, så jag för innan till stationen så kan vi träffa sin advokat där inne.
Absolut, jag så. Du kan ju informera han vad han är misstänkt på. Ja. User left your channel. Ah, ja, men vi söker igen. Ja, absolut. User left your channel. Jag ställer min bil här lite så vi har lite skydd. Ja, söker igenom. Ska se. Nej, det är ingenting, bara söker. Nej, den ser ju tom ut inuti. Det är rätt fräsch vecka, va? Mm. Har du kollat hantverket någonting, Carl? Nej, jag kan göra det. Har du koll? Jag kollar väl på rätterna då. Ja, finns vi går in och kollar då. Kolla där bak, du har sett. Ja. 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 Kolla fodralet här framför också. User disconnected from your channel. Nej, den ser klen, ren ut där bak. Ja, det var ingen viska här. Jag registreringsbevis här ifall jag behöver veta om det är hans bil. Det kanske inte ser nog just nu, men... Det är inte mycket mer jag kan göra på plats. Nej, jag har nu fått hit den börja. Ja, de kör in den att utan klicka nästan. Ja, det är bra. User joined your channel. Går det? Har ni... Hittar ni något i bilen? Nej, det ser tomt ut. Bara ägar registreringsbevis. Än så länge. Och den verkar vara tom. Vid bagageluckan tom. Tandsfacket hittar vi bara registreringsbevis. Och resten verkar också tomt. Ja, vi hittar den här bensindunken eller kannan. Eller vad man ska kunna säga det. Jeepdunk. Den var ju kvar här. Den har vi tagit i beslag. Så den lär inte vara i bilen. Men nej. Jag vet inte om det är något annat som skulle kunna binda han. Alltså mer än... jag vet inte vilken enhet det var som så. Att han använder sig av bensindunken. Det var 3196. Ja. Jag tror det är de flesta sågarna som kommer. Det som var på första platsen. Ja, jag tror också de första enheterna har ju sett det i alla fall. Så han är ju misstänkt för det. Likadant dunken. Hittar vi något annat klädesplagg som han har tappat. Men ja, jag misstänker att ni börjar in i bilen. Yep. Hi, my name is Lennart Blad. Så när ni har gjort det och mannen är inkörd så kan ni återgå till stationen. Ja, det är fattat. Här är bilen bra.